Tja, Pavel, och välkomna till den andra delen av Cold Black Ops 2 Party... Tredje delen menar jag, sorry. Cold Black Ops 2 Party Games del 3. Och idag hade jag tänkt att köra Sharpshooter. Och det är då att varje 45 sekunder byter den vapen. Attachments på vapen och allt sånt där. Den byter helt och hållet. Om man dödar någon så får man en extra... Vad heter de? En extra perk. Och så ifall man får 3 kills då har man 3 perks. Och då tror jag efter det... Om det är att man får double points direkt efter det. Eller om det är en kill. Man måste döda före man får double kills. Men det får vi se ifall jag får. Förhoppningsvis får jag det. Ja. Och det är då Express vi kör. Och... vad ska man berätta mer om Sharpshooter? Liksom det reglerna går till på. Det finns ingen gräns hur många points. Det är bara att köra. Okej, då har vi Type 25 med ACOG och Launcher. Ska bli skoj att testa. Jag brukar faktiskt inte köra med ACOG eller Type 25 så mycket. Oj, oj, det gick inte bra. Jag var helt omringad. Var springer han där? Vad fan springer han dit för? Nej. Att han fick mig. Nu är det 5-7 dual wheel. Det är en pistol som är i 2. Och när det är dual wheel så har man också som fast mag på det. Så det kan vara ganska bra. Okej, då så han där som ligger först. Han har haft double points. Har fått riktigt mycket points på det. Nu kommer även tåg. Så hoppar vi undan. Så där blir han. Shit. Okej, han har uppsatt att jag ska ha en guld. Det ska vara mycket snyggare. Vad är det för attachments? Fast mag och select fire eller? Sluta döda varandra. Jag vill döda här. Och nu är det en på 20 flex. Och det här är då en favoritvapen. Det är ett bra vapen. Skjuter snabbt. Men jag vet inte om man behöver reflex. Men den har ganska skönt iron sight. Alltså vanligt. Det är ens riktiga sikte. Vad är det då? Vänta, det finns UAV. Har vi double points? Nej. Han var lite feg och satt och... Jag var beredd på att skjuta mig.
Så har vi en kill. Jag gillar det här med deathmaskin för ja, alltså tydligen så är det inte många som ligger två. Leder inte, men det räknas ändå som en vinst i fall. Så ja. Och han som leder har då dubbelt så mycket mer points som mig. Nu ligger jag trea. Shit, inte bra. Men det är den här trea som också som en vinst. Check your timeline. Kom igen nu. Kom igen. Okej, så jag blev då tvåa och det ser ni att det står att jag har som en win. Så tack för att ni kollade på videon och ha det bra, så ses vi i nästa video.